Arenan i Brampton utanför Toronto i Kanada råder förväntan just nu. Det är sista VM-dagen av damernas hockey-VM och Sverige, damkronorna, ska möta Finland i en oerhört viktig match. Svenskorna som har tagit sig hela vägen till den här matchen om femte platsen ställs mot Finland, laget som ofta vinner matcher av det här slaget. Varmt välkomna ska ni vara till just Brampton, 45 minuter utanför Toronto. Det här är en viktig match idag för svensk ishockey. Vinner Sverige idag, matchen om femte platsen alltså på årets VM, så är Sverige klart för A-poolen, vilket innebär en hel del fördelar i VM-sammanhang. Och där har Sverige aldrig varit under tiden då VM har bestått av 10 lag. Så viktig match för både Sverige och Finland. Och hos Sverige finns Lina Ljungblom. Hon gör sitt tredje VM. Hon har öst in poäng och inte minst mål. Efter 6 matcher står moderspelaren på 7 mål efter 6 matcher. Hon toppar skytteligan på årets VM. Hon ingår ju i en fin första kedja som har gjort de allra flesta poängen för svensk del i detta VM. Lina Ljungblom, hon säger så här när hon kom hit till arenan i morse. Ja, det är väldigt tidigt måste jag säga, det är man inte van vid. Hur har ni tacklat det? Nej, men vi har ju ändå varit ganska vana vid att spela vid 11 och nu är det ju bara en timme tidigare så att det ska nog gå bra. Det tror jag alldeles säkert. Och så är det Finland igen, hur tänker du där? Jättekul. Det ska bli jättekul framförallt att möta Finland eftersom att, som jag sa redan i gruppspelet, att det blir lite derby mellan oss, så att det ska bli jättekul. Det är ju det är mycket som står på spel här. Vad tänker du kring det? Jo, men det är klart att vi har ju en stor chans nu att gå upp i A-gruppen och det är klart vi vill det. Och det kommer bli jättetufft att spela om det såklart, men det är klart, det här vill vi ju nu så att vi kommer ge allt för att ta den platsen. Då ni har mötts tidigare, vad drog ni för lärdomar av den matchen? Nej, men att vi måste spela bra i 60 minuter. Jag vet att den matchen spelade vi 2 bra perioder så släppte vi det tredje. Så att vi måste ha vi 60 minuter. Så med det spelet liknande Sverige sist så kommer vi nog vinna. Ja, här var det morgon när Sverige anlände. Klockan 8 på morgonen. Vi är 6 timmar efter er nu klockan 10. Klockan 10:00 är alltså matchstarten. Och som Lina Ljungblom pratar om här, Sverige och Finland har mötts i gruppspelet i årets VM. Och då vann Finland till slut med 4-2. Segermålet där gjordes av Petra Nieminen, 3-2-målet i tredje perioden. Sverige ledde faktiskt den här matchen med 2-0, men i tredje perioden så gjorde Finland 4 raka mål. Och Petra Nieminen då, hon avgjorde matchen med sitt 3-2-mål. Och Petra, hon toppar poängligan i So yeah, against Sweden, and there's a couple of my teammates, so it's gonna be a really nice game and tough game. So we'll see what happens. Have you been in contact with them before the game? Yeah, of course. We see each other on the hotel, so always we talk. But now we're opponents, so today we need to just play hard and go to the net. So what will be different this time? Because last time Sweden were up to nothing, from the start. Yeah, I think today we need to take the game first. Last time Sweden take the lead and then we needed to came back. So now we want to do that other way around. So we take the game from the start and go the all game and take the win. It's early in the morning. Do you like that? Yeah, we play all our games like 11, so I'm okay with that. Ja, Finland gjorde 4 raka mål alltså i den tredje perioden, senast mot Finland. Man kan nästan höra på min röst hur tidigt det är på morgonen när svenskorna och finlandskorna kom hit och klockan 8 på morgonen. Viktig match alltså, derby nämner ju Lina Ljungblom och många lagkamrater hos svenska mästaren Luleå i båda lagen på. Den svenska förbundskaptenen, han säger så här. Ulf, när ni hade om en spel och träningsledigt? Ja, det handlade om att samla kraft bara, att göra andra saker, gemensam middag på ett annat ställe än hotellet, just för att få lite annat käk också, och sen så bara ladda på inför det som komma skall nu.
Och Finland,